Nu kommer vi till en verbform som heter passiv form. Den gör att man kan skriva lite mer varierat och den krävs om man ska skriva formella texter. Det gör ni inte än. Men om vi gör en enkel version här så ser ni subjekt, verb, objekt. Blir istället att man objektet blir subjekt. Och så vänder man på det. Så ska ni se här, om jag säger jag har köpt en bil. Så sätter jag den där framme och så säger jag en bil har köpts av mig. Så ändrar man på det så blir det lite trevligare. Här har vi ett annat exempel. Le directeur a convoqué les employés. Les employés ont été convoqués par le directeur. Så att vi känner igen det från svenskan. Par är av. Och i svenskan så sätter vi till ett S. Men det handlar helt enkelt om att man sätter objektet längst fram. Här har vi John Baird a inventé la télévision. La télévision a été inventée par John Baird. Så istället, vad är det som är viktigt här? Jag tror inte någon av oss vet vem John Baird är. Men vi vet vad TV är. Så det är TVn som är intressant. Man försöker fokusera på den. Man försöker sätta fokus på vad som har hänt. Vad som har hänt. Utan att nämna subjektet. Här har vi le président Kennedy a été assassiné. Det är ju han som är viktig här. Det är många som är mördade, men det var ju en oerhört chock när han blev mördad. I det här fallet så kan vi se att ett vaccin har blivit upptäckt. Det här är ju oerhört viktigt för mänskligheten också, ett vaccin. Det är inte upptäckten i sig, det är många upptäckter med just vaccinet. Hur bygger man då upp det här? Som vanligt så använder man antingen avoir eller être. I det här fallet använder man être. Och då har man böjt det i presens här, son. Och så har man particip passé. Och när man har être så måste man ju tänka på hur många barn är det? Är det maskulinum eller femininum? Och så lägger man till ett s. Om man pratar dåtid, då säger man les enfants ont été. Alltså dåtid av être. Passé composé av être. Men man måste fortfarande lägga till ett s. Det är mycket att hålla koll på här. Men jag är säker på att ni klarar av det här. Tänk på det. Ni använder être för att böja. Beroende på om ni pratar om just nu. Barnen vaccinerades i skolan. Eller barnen har vaccinerats i skolan. Eller barnen kommer att vaccineras i skolan. Av en skolläkare. Men ni ser, det är être som används. Man böjer det, participet ser likadant ut. Av. Man kanske inte ens tar med det, men det bör man göra i början så här i alla fall, så ni kan det. Ni ser här, i passé composé hur det ser ut. Il a été puni par son professeur. Istället för le professeur a lui a puni. Så det här blir, han är ju viktig här, för det är han som har råkat illa ut. La porte a été ouverte par Paul. Les chiens ont été promenés ce matin. Det är hundarna som är viktiga, inte vem som har gått med dem. Les phrases ont été copiées par le monstre vert.